وراجان يوم بزاري هذا ما تنفسه لا ho passato il film ma ne dai sluta le vado go for it dräken stanna så sig han har sin mobil och grej fick jag ta nej jag måste göra nu då så jävla dumt känns det kolla är det effekt Jag får inte igen, men jag får inte toppna. Nej, sluta. Jag ska vänga till, tror jag.